Hej och välkomna tillbaka till kanalen. Jag står och gör min hudvårdsrutin. Idag så ska jag göra en blogg, men i denna bloggen så kommer jag även att visa er mina favoriter just nu. Nu när jag står här och ska ta på min SPF så är det ett perfekt tillfälle för mig att nämna en av mina första favoriter. SPF är jätteviktigt, som ni säkert vet. Det är faktiskt den viktigaste delen i ens hudvårdsrutin. Solen är verkligen hudens största fiende. Jag har själv varit en person som inte har använt SPF eller tyckt att jag behövt det eftersom jag inte bränner mig. Men SPF använder man inte bara för att motverka att man bränner sig. SPF är viktigt av till exempel anledningen att skydda mot nedbrytningen av celler som orsakas av UVA och UVB-strålar. Så lägg alltid ett lager med SPF i ansiktet och ner på halsen och kanske dekolletaget. Men framförallt ansiktet och halsen för att motverka hudskador, hudcancer. Framförallt rynkor. Solen åldrar huden mycket snabbare än om man till exempel inte vistas lika mycket ute i solen och bär SPF. Så det är verkligen mitt största skönhetstips för att ta hand om huden. Och då min favorit är den här som jag har just nu. Det är Bamse solkräm SPF 50. Skulle rekommendera alla att använda SPF 50. Den här tycker jag funkar väldigt bra. Applicerar bra. Jag tycker den får en fin finish. Den ger ganska mycket lyster. Så det kanske inte alla tycker om. Men det finns så himla mycket olika SPF ute på marknaden. Så det är bara till att prova sig fram och hitta en som man tycker om. Och som passar ens egna hudtyp. Och jag tycker att den är väldigt dryg. För man behöver ändå använda ganska mycket SPF. Typ en tesked för liksom ansikte och hals och så. Men jag tycker ändå att alltså den är ju inte på väg att ta slut än. Jag har ändå använt den ganska rikligt länge. Och SPF ska man ju egentligen ha på sig varje dag året om. Eftersom de här, det är väl UVB-strålarna. Även UVA, jag vet inte riktigt. Som även går igenom glas och sånt här. Så om man sitter i ett fönster. Så får man ändå dem på sig. Men det var i alla fall min första favorit. Jag ska faktiskt gå en runda. Och sen så måste jag in om ICA. Och posta två brev. Och köpa frimärke till det ena brevet. Jag tänkte sminka mig lite nu för att försöka starta dagen. Jag har klippt lugg. Jag gjorde det igår. Fick för mig att jag skulle göra det, så det är därför jag har jättekort hår här på sidorna nu. Så nu när jag sitter här och tänker sminka mig så ska jag faktiskt visa er min andra favorit. För jag ska nämligen använda den nu. Och detta är verkligen en jättestor favorit hos mig just nu. Och det här är en primer. Detta är Mix Hydro Grip Primer. Och jag har den här lilla mini-sizen för att jag vill inte köpa hela. Ifall jag inte skulle gilla den. När jag applicerar den här så lägger jag faktiskt inte den i hela ansiktet. Utan jag fokuserar, ja men typ i T-zonen. Så framförallt här runt näsan. Lägger jag den och så ut lite så här på kinderna. Här ovanför läppen. På hakan. Här på toppen liksom typ. Siri, nu täcker du hela kameran. Tack. Och sen här. Lite i pannan. Så ställena jag vill applicera på, det är ställen där jag är lite extra torr och har typ lite så här
Ja, men yttorr hud som oftast syns när jag lägger på foundation. Anledningen till att jag gillar den här primern, det är för att den verkligen skapar en barriär mellan min hud och sen min foundation som jag lägger på. Och det är verkligen någonting som jag älskar med den här primern, eftersom min foundation går på mycket finare. Jag har fått mycket finare resultat i slutändan. Jag upplever att min foundation inte ser lika kakig ut när jag använder denna primer. Och alltså, jag har faktiskt aldrig någonsin upplevt att en primer kan göra så stor skillnad som den här gör. För annars så har jag har använt primer liksom. Jag har inte så här, jag har sett någon stor skillnad precis. Men den här gör verkligen så himla stor skillnad. Jag älskar. Det var Siri som hoppade. Så jag älskar verkligen den här. Och jag skulle verkligen rekommendera er att prova den. Och eftersom man kan köpa en sån här mini size, och den är inte så dyr, så kan man ju köpa den och prova den. Och om man inte tycker om den så har man ju inte spenderat en hel förmögenhet liksom. Jag vet inte om jag sa det innan idag, men vi vaknade jättetidigt idag. För vi blev väckta 7 av grävmaskin. Så jag har faktiskt redan varit ute på balkongen med katterna. Jag satt där ute när jag åt frukost och drack kaffe och så. Men jag tänkte att jag ska fylla mig i vattenflaska. Och så ska jag sätta mig där ute med dem lite. För de tycker ju det är så kul att vara ute. Det är inte varmt ute. Jag fick upp ett sånt här minne på Snapchat typ så här för 2 år sedan. Igår, och då var det att vi hade nedräkningsfest, och jag kommer ihåg det, för på den här nedräkningsfesten det var så jävla varmt. Ja, alltså jag var jättelätt klädd och liksom det var verkligen varmt, och verkligen in sen på kvällen också. Och så jämför man det med i år. Det är inte särskilt varmt, liksom jag kan inte ens sitta ute på balkongen utan jacka, utan jag måste klä på mig för att kunna sitta där ute. Är det 2 år sedan? Alltså det måste vara 3 år sedan fan. Det känns som det är för lite med 2 år sedan. Nej, det var 3 år sedan. Jag tänkte väl det, för bara 2 år sedan, då var jag tillsammans med Sebbe. Och gick inte i gymnasiet. 3 år sedan var det. Det var 3 år sedan det var så himla varmt. Man har bra koll alltså. Men nu kör vi balkongen. Det blev jättemycket mysigare här på balkongen när vi, ja men när vi satt upp nätet plus la trallen. För nu känns det typ som att balkongen är inglasad. Fast att den inte är det. Så det känns typ lite mer privat. Sen så blåser det inte lika mycket heller när vindskyddet är uppe. Så även fast det blåser väldigt mycket här ändå. Jag blir faktiskt väldigt nöjd med hur det blev här. Så det ser här lite tråkigt ut, för vi har typ inga växter och sånt här. Men nästa år så tänker jag att jag ska köpa lite mer typ blommor och så som vi kan ha här ute. Jag har faktiskt en favorit här på balkongen, och det är några krukor som jag köpte på ÖB. Jag har tyvärr bara 3, för att det fanns inte fler och de är slutsålda. Jag tycker om dem jättemycket. Gillar färgen. Det ser ut, lite ut som det är typ så här lerkrukor. Fast att det inte är det, för det är någon metall. Men jag tycker de passar väldigt bra här. Jag skulle vilja ha fler. Men de är perfekta att odla liksom örter i. Och det hade varit jättefint att ha fler och ha blommor i också. Kanske inte en jätterolig favorit att dela med mig av. Men jag tycker verkligen om dem. Och kolla in på ÖB. Om de säljer det. Där ni bor. Jag har suttit och spelat Sims lite nu. Kände att jag behövde kamma igenom mitt hår lite. Och detta är faktiskt en av mina favoriter som jag har haft nu. Ja, men egentligen sen
sen jag köpte den. Det är egentligen två favoriter, men borstarna kommer från samma märke. Det är två hårborstar från märket Wet Brush. Jag har inte så hört talas om märket innan jag såg dessa. Anledningen till att jag tycker om båda dessa borstarna, det är för att jag upplever inte att de sliter lika mycket på mitt hår, och jag tycker heller inte att det gör lika ont när jag kammar det. Jag är ganska ömhårig, så jag är väldigt petig när det kommer till vad jag använder för hårkam och hårborste. Jag kan inte använda vad som helst, för jag tycker inte om när det gör ont. Jag har då en liten, och den lilla tycker jag är perfekt att bara, ja men typ ta med sig. Och den kan man lätt slänga ner i väskan och så här och ha med sig om man skulle behöva kamma håret. Eller liksom bara behöva kamma igenom håret hemma. Den tar inte upp så mycket plats och, ja, lätt smidig liksom. Hej Sima, ska jag kamma dig också? Åh, vad skönt. Den är ju bättre än din kam. Ja, denna var ju skön. Kamma lilla misen. Oj, oj, oj. Oj, nu spinner hon till och med. Man kan kamma katt med den också. Men den här stora är i alla fall helt perfekt när jag förnar mitt hår. Eftersom den är öppen här på baksidan så blåser luften lättare igenom och håret torkar lite snabbare. Alltså det blir inte jättestor skillnad, det går inte jättemycket snabbare. Men lite snabbare än om jag skulle använda en stängd. Och den lilla som jag har, den fick jag i en Look Fantastic box. Och sen den stora, den är köpt på GKs. Så jag är inte helt hundra på var man kan, ja men, köpa dessa. Men jag vet att jag har sett såna här borstar från det här märket på Normal i alla fall. Så om ni är intresserade så kan ni ju kolla på Normal. När jag ändå står här och pratar om hår så kan jag faktiskt nämna en annan favorit som jag också har, för att den är också hårrelaterad. Det här är en produkt från Color Wow, och den här produkten, den är helt fantastisk. Det här är typ det bästa som har hänt mitt hår. Mitt hår är naturligt lockigt, men jag föredrar att ha det rakt. Jag trivs bäst i rakt hår, jag tycker det passar mig bättre och jag tycker typ att jag ser mer välvårdad ut än om jag har mitt hår naturligt. Jag märker verkligen jättestor skillnad på mitt hår om jag har använt den här Color Wow-produkten eller inte. Om jag använder den här och jag förnar mitt hår sen, för det är så man använder den. Man spurtar i den i blött hår och sen så måste man aktivera den med värme då av en hårfön. Och man ska gärna kamma håret med en så här rund borste, men jag har ingen som är bra, så jag använder den här som jag pratade om innan nu. Det funkar jättebra. Men jag ser verkligen jättestor skillnad på mitt hår. Mitt hår blir mycket, mycket glansigare framförallt. Och det blir mer följsamt. Och det känns mycket lenare. Och det är lättare att hantera. Sen är detta en produkt som ska hålla i några tvättar. 34 tvättar tror jag den ska hålla. Men jag är lite missbrukare av den här produkten, så jag sprutar i den här typ varenda gång jag har tvättat mitt hår och ska föna det, eftersom jag älskar effekten av den så himla mycket. Den har verkligen förändrat hur mitt hår ser ut, ja men när jag har fönat det, för det håller sig också mycket bättre. Jag tvättar ju bara mitt hår en gång i veckan, så de 7 dagarna eller 6 dagarna som går så har jag liksom samma hårfrisyr som jag hade första gången jag stylade. Jag stylade liksom inte om det igen, utan jag förnar det efter jag tvättat det och sen så låter jag det vara så tills nästa gång jag ska tvätta det, och mitt hår håller jättebra. Såklart så håller ju inte håret om jag går ut om det regnar och sånt här, men det gör det inte med någonting. Men jag försöker undvika våta miljöer. Alltså jag älskar Color Wow-produkten. Håret blir så jävla glansigt och fint. Och ja, alltså jag kan inte förna mitt hår utan att använda den. Nu så ska jag och Sebbe gå och handla, för vi har inga soppåsar kvar. De är helt slut, så vi måste köpa nya. Vi måste köpa nya påsar. Och sen tror jag även vi får köpa någonting mer. Typ så här. Ja men jag tror, jag förmar det är någonting vi behöver som vi inte har hemma. Som har tagit slut.
Och jag tror jag vill ha en dricka också. Nu har vi gjort mat. Och kolla så smarta vi är. Vi använder matlådorna som köttbullarna redan låg i. Så vi slipper diska mer. Stuvade makaroner och köttbullar. Jag har haft en favoritdrink. Visserligen har jag bara druckit den två gånger nu. En andra gången. Men jag tycker verkligen att den här är så fräsch och god. Och vi gjorde, eller jag gjorde denna när vi hade inflyttningsfest. Och det är ett recept från ICA och det är egentligen en alkoholfri bål. Men vi valde att ha gin i. Det var många som uppskattade den. Så om ni ska ha någon sammankomst med några personer så kan ni ju göra en sån här. Receptet är på typ 3 liter tror jag, men jag försökte göra efter recept för en drink ungefär. Det blir ganska starkt, men man kan ju leka sig lite fram och tillbaka på, ja, men hur man vill att det ska smaka. God och fräsch och verkligen en hit om ni ska servera bål någon gång. Så jag kommer även lämna receptet i beskrivningen om jag kommer ihåg att lägga dit det. Verkligen ett jättestort tips på en fräsch typ sommardrink. Jag fick massa citron över när jag gjorde drinken. Så jag tänker att jag ska fylla en karaff med vatten och lägga i alla citronbitarna så att vi har citronvatten. Jag har putsat det sista fönstret inne på kontoret. För det är lite jobbigt att putsa där för att där står alla mina växter som vi håller på att förodla. Så jag behöver flytta på allting. Men det är gjort i alla fall, så det är skönt. Jag tänkte göra fotbad idag. Men alltså jag orkar inte. Och klockan är snart 9 så jag känner det lite sent att kanske börja på det nu. Jag tänkte i alla fall säga lite på tv innan jag ska ta mitt smink. Och då tänkte jag tipsa er om en annan favorit som jag... Oj, nu trycker jag på allt och ingenting här. En annan favorit som jag haft den här månaden. Det är Svenska fall på Viaplay. Där är 4 säsonger uppe. Jag har sett alla nu. Och jag tycker verkligen att det är jätteintressant att titta på. Sebbe tycker inte alls om att säga på sånt. Han tycker att jag typ är sjuk huvudet som kan sitta och titta på det frivilligt. Men jag tycker det är intressant. Vet inte varför. Så om ni liksom är intresserade av att se, ja men om olika mord som har hänt i Sverige, så skulle jag rekommendera er att kolla på Svenska fall. Om det är någonting som ni, ja men, tycker är intressant att se på. Så jag har tittat på det nu väldigt länge och tycker det är jättebra. Så det är definitivt en favorit hos mig just nu. Var är mitt sånt hårband? Jag hittar inte det. Så jag får ta det här andra. Jag ska ta det sist. Oj, det sista av denna oljan. Nej, där är nog en användning till av den faktiskt. Nu har jag använt min oljerengöring, har olja i ögat och det svider som fan. Så nu ska jag faktiskt berätta om en annan favorit som jag har. Den här rengöringen från Skin City, det är deras eget märke. Soft Foaming Cleanser. Jag tycker om den här rengöringen extremt mycket. Jag använder den här både morgon och kväll. På morgonen så använder jag bara denna. Och tvättar ansiktet liksom.
Men på kvällen så använde jag den efter jag använt en oljerengöring. Den känns väldigt mild på huden. Och jag har aldrig liksom upplevt att den har torkat ut efter att jag... Eller att min hud har torkat ut efter att jag har använt den. Den funkar på även extremt bra att ta bort här smink som är kvar efter den andra rengöringen. Runt ögonen så här, för att den svider inte alls. Jag känner inte att den svider. Så det är väldigt skönt när man ska gå in och rengöra här runt ögonen. För jag hatar verkligen när det svider, som den andra oljerengöringen som jag använde. Den svider så in i helvete. Så det är skönt att gå in med denna som inte svider så mycket. Det är verkligen min favoritrengöring. Jag har testat några andra, men de har inte riktigt varit på samma höjd som den här. Den här funkar verkligen jättebra till min hud. Ibland när rengöringar är för väldigt mild, eller som är väldigt milda, så känner jag oftast att det typ ligger kvar en hinna när jag har tvättat av den. Och jag tycker inte om den känslan. Men så blir det inte med denna rengöringen faktiskt. Nu har jag krypt ner i sängen. Jag är faktiskt ganska trött. Vi ska ändå gå upp ganska tidigt imorgon. För vi ska iväg på picknick. Men det var faktiskt allt för denna videon. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Ni får gärna kommentera om ni skulle vilja ha fler såna här favoritvideos. Där jag vloggar en dag och även delar med mig av mina favoriter. Som sagt, jag hoppas ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Kolla gärna in min Instagram och följ mig på Instagram. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video jag lägger upp. Hejdå!